välkomna till en ny vlogg. Vi ska åka surfa idag. Det är storm ute. Klockan är 06 på morgonen. Och vi ska åka hem till vår kompis Sara. Vi ska surfa. Först ska vi på spa faktiskt. Men ja, häng med. Hola. Hello. Det vet vi. Tack. Men den borde vara plats där uppe. Det gör vi. Det är bra. Dra fram den lite. Han vet hur man gör det. Titta. Fina brädan. Inga problem. Vi har lastat in brädan. Lilla blå är med. Lilla blå, stora blå. Det är brädan som jag ska surfa med. Och du har en GoPro kvar framme. Jajamän. Allt är det kommer bli spännande. Alma är chaufför. Jag är så taggad. Jag har inte sovit nu. Nej. Jag vill. Inte? Nej, jag skulle. Ja. Vad jag sa? Jag vill ju sova. Jag har sovit i alla fall. Det blir amazing. Vi har typ en timme, 40 minuters körning. Sen så är vi framme på spa. Vi ska på spa. Alltså så lyxigt. Sen blir det surf. Sen blir det surf. Ut i stormen och surfa. Ja. Yeah. Och vi vill testa två spots som inte testat innan. Den ena är en höger våg. Och den andra är en vänster våg. Och jag får höra att vänster vågen ska vara lite mer hardcore. Ja. Så vi får se. Vi börjar med höger vågen tänker jag. Ja. Eller vi får väl checka vågorna. Vi får se om ni helt enkelt ens kan surfa i Sverige på shortboards. Ja. Om ni ens kan paddla liksom. Ja, lite så. Vi är taggade. Vi kommer bara frysa röven av oss. Men... det blåser. Ja. Stormen heter Hall. Stormen heter Hall. Stormen heter Hall. You are the sunshine. You are the ocean to me. You are the sunshine. Så vi står alltså inne på spat just nu. Sitter den som en smäck. Och tar på oss våtdräkterna vi som har då. Lovisa får ju ta på sig ute i kylen sen. Ja, jag ska ju låna en. Men de sitter fint. Ja. Nice. Åh nej, trädet ramlade på bilen. Såg du? Det är storm. Alltså vi körde precis förbi en bil och ramlade ett träd på en BMW. Jag ser inga vågor. Nej. Där hörni, kolla! Men varför bryter de inte? Jag får fan i. Där är de. Vi har stått nu i typ 10 minuter och bara varför fångar de inga vågor? De sitter de så långt ut, de sitter inte ens där det liksom breakar. Och så bara, nej för att det var fåglar. Jag såg inte det. Vad bra. To be continued. Kolla! Ja. Den. Om vi ändå ska botta botta så kan vi kolla där nu. Tjejer, hur glada är ni just nu? Nu har vi fått bränna. Ja, vågorna här är galna. Alltså det är så bra vågor. Så vi ska bara käka lite. Och sen, Alma ska vara med på sin arm och sen så ska de utsurfa. Jag kommer nog inte surfa här för att jag har bara surfat i typ 8 månader. För att vågen här var väldigt snabba. Så jag väntar nog så jag kommer filma tjejerna istället. De är så taggade. Det kommer bli svinkul. Lunchen idag. Vi har smält in oss i bilen. De är så taggade på surfen nu så de hinner knappt äta. Men lite snabb mat, sen ska de ut. Nej. Jag bara... Här var vi för förberedelserna. Bra ska det vara. Jag tänker fan inte ta sönder min arm för det här. Eller jo, det kommer jag om jag tar en barrel. Ja. Alltså vi såg en barrel. Ja, det är fan stört. We'll be right back.
jättegod. De där kakorna. Vad den var gud, vem bakat den? Det är han. Jättegod. Helt fantastiskt. Jag bara haft en kopp kaffe och så. Duktigt att baka kakorna. Jättegod. Jag sitter med en som heter Lovisa och tittar på honom. Alltså hon har kakor som är sjukt goda. Min bästa kakor, hon har bästa kakorna. Det var stora vågor, alltså det var stora vågor. Det var stora vågor, största jag, alltså vattnet. Ja, men tårna ser ut som de gör liksom. De mår ju inte så bra. Men vi har haft så kul. Aha. Och nu ska vi byta om. Ja. Och sen ska vi åka så att visa. Får suffa lite också. Vi ska se hur det ser ut. Vi ska kolla på det. Men nu byter vi om. Ska vi bli varma? Oh my goodness. Så mycket vågor jag pallar för idag. Ja. Okej, Lovis, nu är det dags för Lovisa att surfa. Ja. Jobbigt. Det kommer gå asbra, det är lite windy. Är du med då? Nej, jag ska ju tärma här. Lovisa, är du okej? Hallå. Vi är tillbaka hemma hos Sara. Vi var med, eller jag var med om en liten olycka när jag skulle ut där. Vi kan ut i havet. Vi kan klippa in det här. Ja. Så det gick inte så bra. Så vi bestämde oss för att åka hem innan Lovisa ens hoppade i vattnet. Ja. Men det har varit asnice. Mm, ja. Verkligen. Det har varit så kul. Så sjuka att vågor. Att Sverige kunde vara... Leverera. Så sjuka vågor. Men nu ska vi gå och lägga oss. Så nu är vi trötta, frusna, hungriga. Skadade. Skadade. Ja. Hejdå. Bye bye.